Rasmus Wallin Thornberg, du har jobbat som idrottspsykologisk rådgivare för svenska damlandslaget nu i snart 2 år. Hur kommer det sig att du hamnar här? Peter Gerhardsson tog kontakt med mig när han skulle bygga upp sitt ledarteam. Någonstans där våren 2017. Och vi hade ju tidigare jobbat ihop i BK Häcken där jag var en del av det ledarteamet med samma funktion. Så när han ställde frågan så tackar jag ja, självklart. Vad innebär det att vara en idrottspsykologisk rådgivare? Vad gör man för någonting? Man har hand framförallt om den psykologiska biten där fokus ligger på att stötta spelarna individuellt. Att samlas på ett landslag är speciellt eftersom man samlas och med ganska kort tid till match så ska man prestera. Och det är både på träningar och på kanske en VM-kvalmatch bara 4 dagar efter man har samlats. Så det är viktigt att alla delarna finns på plats. Och psykologin är ju en av flera delar tillsammans med taktik och teknik och fysiologi och de andra bitarna. Så att, framförallt att stötta individuellt. Men även att ha teoripass, utbildningsinsatser kopplat till psykologin och även att ha gruppdiskussioner och workshops där spelarna får prata ihop sig om hur vi kan göra varandra bättre och de här bitarna. Då. Vad är det som har varit fokus på under VM-kvalet? Har ni någon specifik röd tråd som ni följer eller är det så att det är mer du arbetar efter behov alltså när situationen uppstår? Det är klart att behovsstyrt kommer det alltid vara. Det är alltid om någonting händer och sånt som man inte kan förutse. Men vi har haft en ganska tydlig röd tråd vad gäller de fotbollspsykologiska bitarna ända sedan egentligen september 2017. Och det handlar om att utbilda spelarna i det som vi kan kalla för psykologisk flexibilitet. Som handlar om att spelare ska lära sig att göra de saker som är viktiga för dem tillsammans med de tankar och känslor de har. Vilket ställdes på sin spets såklart under VM-kvalet. Framförallt matchen mot Danmark i september här i 2018 när vi då mötte Danmark i en avgörande match om VM-biljett. Då, där vi förmodade att det blev mycket tankar och känslor. Men där har vi haft en röd tråd under hela tiden att prata om ett förhållningssätt till tankar och känslor som präglas av acceptans och en öppenhet mot de tankar och känslor man har. Men att ändå kunna göra det som är viktigt. Så det har vi haft under hela VM-kvalet och är fortsatt viktigt här nu fram till VM. Ja, det hänger ihop med, det passar ju bra, det hänger ihop med det jag läste i en artikel där du pratade om att en framgångsfaktor som spelare att sluta slåss på sina negativa tankar och vara öppna för de tankar och känslor som man har. Hur funkar det egentligen? Är inte det någonting som kan vara negativt att just tillåta sig att ha negativa tankar? Det är en jättebra fråga för det är ju framförallt så som många spelare upplever det att man vill bli av med negativa tankar och känslor för att kunna göra det som är viktigt för en. Och det är såklart en approach att försöka värja sig mot tankar och försöka komma in i ett sinnestillstånd där man presterar optimalt. Men det finns andra perspektiv på det. Och ett perspektiv är just att göra det motsatta, det vill säga att inte styra tankar och känslor utan att tillåta de känslor och tankar man har just för tillfället. Och att istället fokusera på fotbollsaktionen, det vill säga det man gör på fotbollsplanen. Vilket står mycket mer under kontroll än att tänka eller känna på ett visst sätt. Så om vi ska förbereda oss inför ett VM så vill vi ju såklart hitta en strategi som vi tror mycket på att vi kan få ut när det väl gäller. Och då finns det flera argument för att vi ska kunna prestera och göra de saker som är viktiga tillsammans med den tanken och känslan man har. Än att försöka pricka in en viss känsla och en viss tanke vid ett visst klockslag. Så att psykologisk flexibilitet jobbar vi mycket med. Och som en röd tråd. Okej, så det blir som att man omfamnar den känsla man har och tillåter den att vara där och därför så kanske den inte tar så mycket plats. Absolut. Utan den är bara där helt ja, enkelt. Ja, den är där och målet utifrån det perspektivet är inte att man ska känna på ett visst sätt utan att man ska kunna göra de saker som är viktiga för en på fotbollsplanen. Och kan jag då lära mig att göra den tillsammans med vilka tankar och känslor som helst så blir man ju mer flexibel i det.
Motsatsen skulle vara att man blir mer beroende av en viss känslotillstånd. Och det finns ju negativa aspekter av det. Till exempel att man blir orolig för hur jag kommer känna imorgon när det är match. Kommer jag känna den här rätta känslan? Eller hur kommer det vara? Kommer jag bara vakna upp och vara nervös och de här bitarna? Och det kommer man ju lite ifrån om man öppnar upp för tankar och känslor. Och mer har försökt att träna upp förmågan att göra fotbollsaktioner som är viktiga tillsammans med alla tankar och känslor. Så när man är taggad och när man är positiv, men också när man är rädd, när man är arg och de här bitarna. Hur öppna var, när du började jobba, hur öppna var spelarna för idrottspsykologi? Var det någon som var skeptisk? Liksom, så hur togs det emot? Det togs emot väldigt bra. Landslagsspelarna är oerhört professionella och öppna för egentligen för allt det vi gör här i landslaget. De är nyfikna, de är öppna, de vill bli bättre. De är väldigt uppsökande, de är intresserade. Så att jag har inte upplevt någon skepsis alls över psykologin. Och en del tror jag också att vi har försökt att göra den här normalt sett kanske lite flummiga området till ganska konkret genom att vi pratar fotboll, vi pratar fotbollsaktioner, vi pratar om vad de gör på planen. Och då blir det ju väldigt konkret. Och jag tror att många spelare också har tagit emot det bra på grund av att vi inte pratar olika språk, utan vi pratar fotboll och vi pratar alltid vårt arbetssätt här i landslaget. Kan du ge några exempel på hur ni kan konkretisera idrottspsykologin i fotbollen? Men till exempel om en spelare säger att hon vill agera modigt på planen, eller man upplever kanske att man har haft dåligt självförtroende eller sådär. Då kan vi ju prata om det utifrån en fotbollsaktioner som den här spelaren gör eller inte gör. Hellre än att prata om självförtroende som i tankar och känslor. Det är klart att tankar och känslor är ju viktiga att diskutera i relation till det. Men vi kanske börjar att prata om fotbollsaktioner. Så till exempel om spelaren upplever då att hon inte agerade med självförtroende. Vad gjorde hon då? Eller vad gjorde hon inte som hon ville göra? Att vi pratar om konkreta fotbollsaktioner och att spelaren själv får prata med sina egna ord om de här sakerna. Och det är då det blir konkret. Och då kan vi också titta på filmklipp och titta på de aktionerna. Och spelaren kan visa för oss ledare, här är en situation där jag inte agerade med självförtroende till exempel. Och då blir det mer konkret på det sättet. Är du den första personen att jobba som idrottspsykologisk rådgivare för svenska landslaget i den här omfattningen? Du jobbar ju ändå, du jobbar väl halvtid som idrottspsykologisk rådgivare och halvtid som utbildare? Ja, precis. Både dam- och herrlandslaget har ju en fotbollspsykologisk rådgivare. Där min kollega Daniel Ekvall har samma roll som mig på här sidan. Då. Så att vi jobbar på liknande sätt. Och det är väl första rollen på det sättet. Varför jag frågar det är ju för att den har ju, inom klubbfotbollen så har ju idrottspsykologin använts ganska länge. Vet ju till exempel Urban Jonsson hade ju framgångar med Halmstad BK i slutet av 90-talet. Så det, idrottspsykologi i fotboll är ju inte någonting nytt. Så jag tänker, jag bara undrar, vad tror du kan ha varit anledningen till att man inte har liksom verkligen hoppat på idrottspsykologin och har verkligen använt det som en möjlighet förrän nu här de senaste tiden då som Daniel Ekvall blev anställd och du började jobba med det här? Jag tycker vi ser ett trendskifte, att det blir mer och mer och som du nämner så har det använts tidigare, men ofta då på grund av att kanske lärosäte har varit starkt, som Halmstad till exempel, som har haft ett lärosäte med stark idrottspsykologikoppling. Men nu med allt mer utbildade fotbollstränare så blir det allt viktigare att få den här helheten. Så att jag tror vi kommer se ännu mer med just den psykologiska biten inom fotbollen, både på klubbsidan och på landslagssidan. Så det har att göra mycket med att fotbollspsykologi är idag mycket mer närvarande på tränarutbildningar till exempel. Så jag tror vi kommer att se mycket, mycket mer av det här i framtiden. Ser du någon skillnad på
på spelarna och gruppen och hur har de ändrats, utvecklats, förändrats på något sätt sen ni började jobba med just fotbollspsykologin och förtydliga och konkretisera saker? Jo, men det tycker jag. Gruppen utvecklas ju, tycker jag, mycket. Och det ser man ju dels på hur de tar emot nya spelare. Det är ju ett litet generationsskifte med många etablerade spelare som har spelat under väldigt lång tid i damlandslaget. Och de har ju lärt känna varandra på ett bra sätt. Men vi har också många nya unga spelare som kommer in. Och där ser man att många umgås med varandra och de hjälper varandra. Och de nya spelarna känner sig trygga i landslaget. Och det är ett väldigt bra tecken på en bra utveckling. Och jag tycker också att vad gäller de bitarna som jag brukar prata om så pratar de allt mer i de termerna med och kan omsätta det och tillämpa det. Så att jag tycker absolut att det blir en bra utveckling på det. Hur ser ditt samarbete ut med förbundskaptenen Peter Gerhardsson? Det är ett bra samarbete tillsammans med de andra ledarna, får jag också säga. Det vill säga att vi jobbar som en helhet. Vi kan inte plocka ut en del utan vi tittar på det som en helhet. Om en spelare upplever stressat eller man ser att hon inte gör de saker hon ska göra så tittar vi på det utifrån en helhet. Vi vet inte om hon är trött eller om hon är nervös eller inte vet vad hon ska göra. Så att generellt i ledarteamet så har vi ett bra samarbete där vi arbetar väldigt tvärvetenskapligt skulle jag säga. Men jag och Peter, vi jobbar ju tillsammans på det sättet att vi tillsammans diskuterar upplägget för de psykologiska bitarna, innehållet på de teoripassen och så vidare. Och Peter är ju med och lyssnar och vi diskuterar utifrån psykologi såklart. Nu har ni ju snart ett VM i Frankrike som hägrar i sommar. Hur ser arbetet ut fram emot mot VM och kanske även under VM? Vad har ni för upplägg inom det idrottspsykologiska? Ja, vi håller ju på och i och med denna samlingen här så håller vi också på att fila på ett upplägg såklart inför vårt förläger och sen inför VM. Men den röda tråden kommer ju fortsätta som handlar mycket om den psykologiska flexibiliteten. Det handlar om att för varje spelare att tydliggöra för sig själv först och främst vad hon ska göra i sin roll utifrån vårt arbetssätt som vi vill ha. Och också identifiera kanske vad som kan få henne att inte göra det hon vill. Och sen också tydliggöra detta för sina lagkamrater. Så att det kommer bli en röd tråd att man tydliggör för sig själv och för sina lagkamrater vad man ska göra och vilken hjälp man kan behöva. Så det kommer vara en fortsatt viktig del i våra förberedelser. Och under VM så kommer vi fortsätta ha den tråden och egentligen fortsätta på de rutinerna vi har byggt upp här under snart 2 år. Vad är det som är roligast med ditt jobb? Roligast är absolut att få jobba med ambitiösa människor. Spelarna här är fantastiska på att vara professionella och att kunna ställa om från klubblag till landslag och sen tillbaka till landslag och hela tiden vilja utvecklas. Så det är fantastiskt inspirerande för att vara med. Vilket ger mig jättemycket energi och kommer ofta hem från en landslagssamling med många nya idéer och ny energi. Och det är ett bra tecken tycker jag på att man trivs. Men trivs också med att jobba i ett team tillsammans med andra. Att just det här tvärvetenskapliga, att lösa problem tillsammans och att diskutera. Det tycker jag är fantastiskt utvecklande. Vad är det som är svårast? Svårast är nog komplexiteten i det vi håller på med. Både att jobba med människor är komplext, men också fotboll är komplext. Det finns inga givna svar. Vi kan inte trycka på någon knapp. Vi kan inte göra analyser som säger exakt hur man ska agera för att få fram någonting. Utan det är just det här komplexiteten som är det svåra, men också det roliga i det och det som är triggande och det som är utvecklande i det. Att hela tiden vara nyfiken, hela tiden vara öppen för olika sätt att se på olika lösningar. Stort tack Rasmus för tiden och lycka till i VM. Tack så mycket.